Bakom mig här så ser ni Sasha. Det är en ganska hård man, en hård reporter. Och jag har blivit lite nyfiken på hur hård han egentligen är. Jag tänkte göra ett experiment med honom. Sasha! Ja? Vill du ha en bulle? Men vad i helvete, det här är ingen bulle. Det är en fisk. Oops, det var en fisk, ja. Jag ska utsätta honom för fysisk och psykologisk smärta. Du ringde någon kvinna idag. Hon sa han är gravid. Jag ska knäcka honom framför kameran när vi filmar. Hon sa, my husband is gonna kill you. Så samtidigt som vi ska se en man leta efter sanningen så ska jag göra honom till en grönsak, en vegetable. Oops, en råtta! En rat! Han måste henne hugga dig i foten. Jag ska se hur tuff han egentligen är. Kom hit, Sasha. Det vi kommer göra sen så här, vi kommer sätta en grej i örat på dig här. So you can hear me. Och en mic här, så jag har en mikrofon så jag kan prata in i örat på dig där. Du menar som spionerna? Spiongrejer, precis. Och sen, du får en mössa på dig, en hatt. Och i den hatten så har vi en liten kamera. Vad kul. Hallå! Hej, kom här ner. Perfekt. Det är toppen här. Den här skulle du ha. Ah, det är bara min lilla kamera. Mår du det, Sasha? Åh, shit. Jag har en stor skalle, Sasha. Så? Det är fel håll. What? Du ska bli shut bara. Up. Det är rätt håll. Du ska bara veta det. Du var en liten spärrman när jag jobbade på BBC. Så du ska hålla käften. Nu sänker vi här. Ja. Så. Perfekt. Sex slaktar laxlar. Jävla mördare. Ja, det var fel håll. Den här ska jag ha. Ska vi prova utrustningen nu? Det blir bra det. Så, och sen när jag säger någonting, då vill jag att du repeterar. Okej. Okay. Så jag säger kanske till dig, en varmkorv tack. En varmkorv tack. Kan jag få en kebabnos? Kan jag få en kebabnos? Perfekt. Perfekt. Ja, det var ju bara till dig så. Perfekt. Okej, okay, vi går och kollar hönsen här. Kom, kom Sasha. Vi prövar en gång bara här. Prata med typen där. Hallå, det är jag som är Sasha. Hej, hallå, det är jag som är Sasha. Du måste titta på det du filmar. Ja, det om du tittar så och pratar med hönsen, då filmar du andra håll. Så you have to go straight on the target. Hallå, typen. Hallå, typen. Jag heter Sasha. Jag heter Sasha. Vad heter du? Vad heter du? Sex laxar i en laxask. Sex laxar i en... Slaxar i en laxax. Bra. Det är perfekt, Sasha. Okej. Okay. Den här är Sasha till sen kväll med Luke. Ut! Perfekt. Hur känns det, Sasha, med alla grejer nu och så? Nya utrustningen och så? Sverige är kanske världens mest jämlika samhälle. Män och kvinnor jobbar bredvid varandra på väldigt bra sätt. Men homosexuals här i Sverige är väldigt långa. Aj, fy fan! Tim! Allihopa. För helvete, en jävla bet mig. Vad hände? Jävla, jag skulle mata bara med lite chest. Titta vad hon gjorde. Mata vem? Jävla, en jävla som bet mig. Titta vad de har gjort, för fan, vilka jävla. Mitt namn är Messick Sasha. Jag har blivit biten av en hena och jag behöver akut hjälp. Jag kan inte komma upp till mottagning, men det kunde vara snäll och skriva åt mig morfi. Morfin. Men lyssna nu. Sluta åt käften. Jag vill ha min smärtstillande medicin på en gång. Har du förstått? Jag förstår det. Käften men Så gör vi med honom. Du, nu sticker vi till farmacy istället. Vi sticker till apoteket så du fixar droger med en gång. Men du, jag känner så här. Du vet i Sverige, det är väldigt vanligt på apoteken som vi ska till nu. Ja. Att de har små schoolgirls anställda där som bara håller på att tjabbla bort med alla recipes och allting. Så man, den ena får morfin, den andra får plåster, band-aid och allt möjligt. Fast de inte ska ha det. Så jag vill göra lite reportage med dig där i fuck. Så jag vill att vi åker dit och filmar lite grann. Jo, det kan vi göra. Perfekt. Hej. Hej. Jag har lite ont i magen. Du vet när jag är så där med min mage, jag vill ha morfin.
Morfin. Vad vill du ha? Morfin. Parnison. Nej, det har vi inte. Det hjälper inte för magen. Men jag tror att det kanske är bättre, det är bättre att du går till en läkare. Säg att du är doktor. Jag är doktor. Säg du glömt receptblock. Men det beror ju på vad du vill ha hjälp med. Du vill ringa in recept hit att du vill ha morfin. Jag kan gå och ringa för mig själv en receptfri morfin. Ja, det finns ingen receptfri morfin. Finns det inte. Nej, det gör det inte. Jag är doktor. Ja, men då får du skriva ett recept till dig. Säg du glömt. Jag tror inte jag kan hjälpa dig mer nu. Säkert. Okej, Sasha, get out. Sasha, det är bra. Hej. Hej. Har du ont i armen? Hon har gonorré. Har du gonorré? Nej. Inte? Säg du har det. Jag har den. Vad ska jag handla? Jag har gonorré. Jag vet inte vad jag ska göra. Annars har du inte pratat med flickan där borta. Jag är doktor. Du vet, jag behöver inte prata med någon. Förstår du? Yes, ja. Ja, inte riktigt. Vad ska du med oljan? Den ska jag ha och smörja in med min. Jag tror... Get out. Och lycka till. Ta den, olja. Köpte du någonting eller var det så? Jo, jag försnodde den. Niktis, skämtar du med mig? Jo, jag skämtar inte. Så, ta den där och lägg bara på tungan. Men man ska ha en glas vatten till den. No, det... Om du är i tunnelbanan, the subway till exempel, och du vill fråga någon bara, what time is it? Måste du säga det ganska, med ganska high voice, because alla bas försvinner dig i tunnelbanan. Mm. Det blir lite högre. Precis. Ja. Och hör en gång. Hur mycket är klockan? Nej, du ska inte skrika utan säga lo. Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Nej, du ska inte låta som en gammal kärring. Nej, men du ska inte... Idiot, jag pratar... Säg samma sak. Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Varför låter du som en fucking idiot? Ja, men, du ska låta ska högre. Just pitch the voice up, fuck. Hur mycket klockan? Hur mycket klockan? Ja, fine, good. Nu, och sen kommer du så här. Det är för ofta som när du filmar. Ja. Att du filmar fel grej. Så nu ska vi prova med Sasha och få honom att filma olika grejer här. Pig, Svartenbrand, Clark och Joe här. Okej, Sasha, bara gå förbi här. Om du ser something suspicious så ska du kolla på det med kameran. Okej. Look! Oh, Fuck the fucking pig, det är det här borta. Tror du att jag är korskägg att jag kan se bägge två bilder på en gång? Men du ska ignore the pig, fuck it. Oh. Den har ingen skum på gång, piggen. Den här lilla piggen, han var inte, han är bara trevlig. Ja, men ni tog bägge två samtidigt. Ja, yeah, men du ska du ignore piggen. Jävla hey, pig, det är Sasha. Du. No. Om du ser en pigg och en skummis på samma gång. Jag ska stå så. Ja, då ska du filma. Filma? Ja, yeah, de skummisen har kanske kidnappat piggen. Varje dag har nya regler. Kolla, här borta är han ju. Varför filmar du piggen där? Jag förstår ingenting vad det är. Kolla här nu. Skummis. Det är en skummis, ja. Men du måste filma honom närmare. Gris. Ja, Tim Hibbins och Sasha Message. Ni har en luxfest? Ja, precis. Oh, ja. Ska ni fira någonting? Ja. Va? Han fyller år. Fyller han ja, år? Ja, det är birthday här. Okej. Okay. Här, här har du nycklarna. Varsågod. Okej, okay, tack. Perfekt. Okej. Okay. Shut up! Är det stor hit? Jo, den är stor. Den är fin. Hur fan får man i den här? Det fan vet jag. Svenska folket, va? De har... Ja. 8 av 10 people har egen båt. Under vikingatiden var 95% av alla människor ute på vattnet. Ingen var i land. Vårt uppdrag idag är att ta reda på hur Swedish people är on the fucking sea. Är de lite wingly dingly? Är de lite straight on? Eller bara fucking on the ground? Jag är så jävla tjejsjuk, jag håller rätt på det. Ta det lugn nu, Sasha. Fram med händen här. Kolla den där, så. One, also two, put in the end.